Här har vi romben som kommer komplett med en metallplatta, en plaststav med en pendel, och denna ska man sedan skruva fast där under, så det gäller att ha skruvmejsel. Till detta var det som ni hörde, magneter, som man sedan kan fästa på denna yta, och då får man kul funktioner. Man kan välja att lägga dem med den attraherande sidan, ni ser det starka magneter också. Om de ska repellera eller inte. Och på det sättet få rätt så tuffa mönster som de gör. Jag vänder på denna magneten till exempel. Allting sker med magnetkraft. Kul för experiment. På prylfabriken.se